Ja, hej och god dag igen. Nu är vi här. Hej och hej och hej och hej. Hej. Halloj. Hej. Hej. Hej då. Du är fortfarande så här, du rör bara på huvudet när du går. Ja. Nu snurrar jag runt. Snyggt. Exorcisten, vet du. Ja. Får börja spy grönt också. Ja, vänta då. Slime balls. Där har vi. Vad spy och snurra på huvudet samtidigt. Alltså du vet om Hallis är ditt husdjur så du får plocka upp efter honom. Ja, han städar själv här så. Jaha. Jaha. Han är så lydig och artig. Det vet fan. Han är inte så på golven. Jo, jag tycker det är jätteskönt. Sova på golvet eller inte. Ja, ska vi börja bygga på någonting kanske? Ja, något måste vi ha att göra. Ska vi börja med att fixa lite plats igen? Har vi mer kobbel hemma? Ja, det vi har hur mycket som helst. Ja, då så bra. Vi har ju en speciell låda med kobbel. Ja, men då så. Som nästan är full. Det hoppas jag. Ja. Se hur mycket trä har vi. Ja, jag högg lite förut, men jag kommer inte ihåg. Kanske ska ner dit så att vi har lite logs, för det kan vara fint att ha. Ja, kan hugga lite. Och då behöver man en yxa. Yxa. Yxikaxi. Kolme. Näve. Men förresten, de hade ju, jag tror de hade fixat den här att det inte var 8 chans som var på max draw distance eller vad. Ja, det har de fixat. Jag läste något om det. Ska se hur det ser ut om man går upp. Ja, han tycker inte. 8 chans. Ja, jag hade det där. Nu tar vi väl 16 då, får vi se om det blir. Jo, men nu ser det ju fint ut igen då. Vackert. Vart var huset? Har du gått vilse nu igen? Nej, jag tänker inte börja gå vilse utan vi tar det. Ja, vad var den då? 170 någonting minus, tror jag. Minus 170, sen 600 typ. Ja, men då så. Österut. Jag kan gå och titta i skylten. Det låter bekant. Minus 170 och sen 630. Okej. Okay. Crescens. Undrar om man åker snabbare när man håller in sprintknappen och åker båt. Tveksamt. Jag märkte det när man simmade. När man, precis när man kom upp till ytan. När man simmade. Då. Om man tryckte in sprintknappen så fick man ett här sprinteffekt. Ja, man får ju det i båten också. Okej. Okay. Utvecklingsstörda båt. Det var typ 10 block från land och den bara sprängdes. Ja, utan anledning. Ja. Och då är den utvecklingsstörd. Den har gått igenom alla sina dagar. Jag har bara haft den typ 5 minuter. Den var ju från ett träd som vi har huggit med. Ja, just det. Men du får reklamera. Det får jag göra. Om du har kvittot kvar. Med tanke på att jag gjorde den så gav jag inte mig själv ett kvitto. Inte här, då har du ju kört. Ja. Då får du reklamera till dig själv då. Ja, det får jag. Jag har till den där kobelkistan. Jag ska tömma den. Ovanför ugnarna. Aha, oj.
Nu har jag så det räcker. Hoppas jag. Oj. Vad gör du för något? Hallis. Jag sitter och provar mig fram lite. Lägger sitter du och provar? Jag tycker du springer omkring, ja. Det gör jag. Fast du sitter väl ner på riktigt, antar jag. Jag hoppas det. Det vet, det vet man aldrig. Det märks. Ska det bli stall, eller? Mm, tänkte det. Ja. Ska se hur lång den ska vara. Vad tycker du? Ja, hur hade du tänkt ha så här spiltor eller vad det heter? En för varje häst eller sådär? Mm. Ja. Hit bort lär ju räcka, tycker jag. Det beror på hur många hästar vi ska ha också. Jo, men det blir väl bra här i fjol. Ja, vad ska man ha? Två i var eller? Hämta lite dirt och fylla igen lite. Äpple, jag hittade ett äpple och ägg. Kalas. Skägg. Hittar du skägg? Nej, nu överdrev jag lite. Han hittar jultomtens skägg. Han ska se något. Går solen ner igen? Som vanligt. Alltså jag gillar den här utsikten. Ja. Den som är mot solen, västerut. När den går ner. Alltså havsutsikt. Ja, exakt. Och så är det träd på sidan sådär. Va. Sen är det ett berg som är kapat, ser ut som. Var då? Längst bort. Kapat berg. Kapverde. Ja. Lite dirt. Aj. Dirt finns det massa av. Det var något som sköt på mig, tror jag. Ja, så var det något. Kan det vara den som sprang iväg? Kan ha varit. Dum creeper, lämna mig. Revenge. Ja. Oj, här hade vi ju clay. Alldeles nära hemmet. Det blir perfekt. Oj, oj. Clay. Ska vi se här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sexton vadå? Bananer. 16 bananer. Mm-hmm. I pyjamas. De ska i Järostor på. Bananer. Exakt. De kommer 7 och 3. Så många. Mm. 1, 2, 3, 4. Oj, här var det ju mer. Mer, vadå? Clay.
Clay. Om vi vill bränna lite. Jo, men visst. Disco Inferno, Clay, baby. Men det var ju bara massa Clay här. Ja, det är väl bra. Hesnäse. Aj! Du kom där, zombie. Zombie. Kom den till bara. Bror. Ja, hör du. Lockar inte till dig hela släkten nu. Nej, vad ska vi ha för material emellan här då? Har ni någon förslag? Ja, vad brukar man ha däremellan? Betong. Betong. Jag vet inte vart du menar ens. Jag har mellan dem, antar jag. Ja, ja, ja. Ja, men man kan få väl ha någon fin trävariant. Eller för staket eller något. Jag tänkte som vägg också. Ja. Ska vi bara ha trä? Kanske det är lite mysigt om man bara har fullt trä. Ja, det är ju skönt. Åh jäklar vad Clay vi har nu. Ja, men det är bara bra. Vi kan bygga TNT och spränga lite också. Ja! Lätt. Vi spränger allt vi har byggt. Standard. Ja. Eller så låter vi creepersarna göra jobbet åt oss. Jo, de är ju rätt duktiga på det, så. Ja. Ja, lika bra att låta det till proffsen. Ja. De kan ju sin shit. Kol börjar vi faktiskt nästan få lite... Ja, vi hade ett block där. Ja, just det. Block av kol. Ja. Nej. Vad hände? Kom en creeper när jag håller på att bygga det. Vi får utvidga gården nästan, det här staketet. Jo, men det kan man göra när det är klart. Ja, okej då. Skulle vi kunna gå och sova? Skulle man kunna göra? Ja, jag har ingen säng här borta. Ja, just det, du är borta åt Fanders du. Ja. Vad gör du där? Jag ska bygga en mobdropper. Just det. Du får bygga en järnväg dit då, så vi kan komma dit, vi andra. Ja. Det blir väl lite mysigt, blir inte det? Ja. Vad suckar du över? Jobbigt. Vadå? Sätt ut alla block. Massa block. Ja. Och så när man sätter fel, det är ännu jobbigare.
Det är inte bra. Nej. Nu har du en enderman där och leker med dig. Han verkar nyfiken på vad du gör. Den är arg också. Hallis gjorde nog fel. Nej, ja. Han, jag sa till att han inte är välkommen här. Det kanske var därför han var Jaha, jag trodde de var vana vid att höra det. Säg inte det. Kan ju göra så här annars. Dum jag. Säg till honom att besöka mobbdroppen. Han är hjärtligt välkommen. Får du nog göra själv. Ja, men då måste jag åka dit och han är väl hem kvar? Mm. Han är där. Han är väldigt arg dock. Ja. Jag vet inte på vad. Jag vet inte vad han är arg på. Nej. Han är tonåring och arg på det mesta. Tänkte jag att vi kan ha lite färgat glas här också. I stallet. Det kan man ju ha. Så hästarna blir helt yr i huvudet. Ja. Ett nytt experiment. Minecraft. Vad händer om man sätter färgat glas? Utan hästar. Vatten. Kom och hjälp till att bygga istället. Jag kan komma snart. När är snart klar. Sen om det fungerar, det är nästa fråga. Det märks. Det märks. Det är bäst för dig då. Skelett där borta är ju fult det ser ut när du hoppar i sidled. Kroppen så där. Väldigt retard. Retarderad. Är i navel. Är du inavlad? Ja. Ja. Stackars liten. Ganska. Synd om mig faktiskt. Det var också en massa clay. Jobbigt med vatten. Brukar vara det. Ja. Kanske inte blir ett stall där, kanske blir ett hus. Verkar nästan lite som det är. Ett hus. Ett stallhus. Det blir ett kisthus också. Kan det också vara. Värsta fall. I värsta fall. Hästarna, eller korna låter så.
retarderade ibland. Ja, de små liven. Och det får de göra hur mycket de vill. Eller? Ja, men eller hur? Man bränner ju, vad dum jag. Ja, jag skit samma. Vad var det mer nu då? Sand hade jag där. Spade går snart sönder. Det var jag nu. Ja, vi har ganska mycket järn. Vi har ju det. Mer än vad vi någonsin behöver. Det vet man aldrig. Nej. Men vad tror du det blir? Stall eller kisthus? Det blir både och. Ja, ett stall för kistor. Ett stall för kistor, ja. Åke, stall och förvaring. Ja, men så kan det bli. Ja. Oh, nej. Ja, men det här ser ju fint ut. Vi får väl ta och se hur det går i nästa avsnitt helt enkelt. Det tycker jag. Ja, hej då så länge. Hej då, hej då, hej då. Hej då.